Jag är bränd. Hörru, ska de brinna sådär? Fredman, live från Järfälla ishall, där matchen mellan Bele IF mot Brinken kommer äga rum här om cirka 20 minuter. Det kommer bli en match med fartfylld spänning och enligt pressen då, väldigt mycket slagsmål. Vi får se hur det blir, om det blir blod, svett och tårar. Lite intressant kuriosa om IK Bele. Klubben grundades 14 februari 1831 och de har format många storstjärnor. Många matchstart. Beles signaturmelodi. Metallica Seek and Destroy är på G. Vi undrar om det bara blir hårda skott, hårda tacklingar och hårda ord lagen sinsemellan. Eller om det även blir lite kärlek för sporten. Vi får vänta. Jag tycker det är en svag utvisning faktiskt. Jag tycker jag tar den på höften. Jag tycker det är tråkigt att domaren tar för sina där. Har domaren en känd låg nivå i den här serien eller hur är det egentligen? Jag tycker att de kan döma lite väl hårt ibland om man säger att de tycker att de ska... Ja, Monica. Du som har följt Bele under alla år här. Det här är bland det bästa att se, va? Ja, jag hoppas det håller i sig nu. Men de här domarna, de vet jag inte vad de har på sig. 5 minuter från kval till division 3. Ja. Det är inte dåligt. Det är inte dåligt. Nej. Jag har inte tid med det. Nej, hon har inte tid med det. Hör du! Mellan Greip och Bele ska äga rum. Och vi undrar hur det blir. Det är en kvalmatch då. Upp till division 3 har de chans att komma. Vi får se hur det blir. Det brukar vara lite slagsmål och sådär. Får se om Visby-människorna har med sig några raukar och lite bollar. Vi rullar, vi lär! Ta sportdrycken! Ja, Kai Strålhan här från Järfälla ishall. Vi har spelat en... Ja, du hör ju själv signalen ljuder. Vi har spelat en period, det står 2-0 till Greip mot Bele IF.
Ja, matchen har väl sett ut som följande. Greipen har väl haft lite mer fördel och BL har haft 4 utvisningar mot 1. Det har väl gått lite fram och tillbaka, men ingen mer distinkt man kan sätta någon prägel på, tycker jag. Den ska sluta. Utvisningsminuterna är fortfarande nere på en väldigt låg nivå. Men man vet ju aldrig när det gäller BL enligt pressen från de lokala sändningarna. Men över till dig, Peder. Han hade en med sig lastbil nu. Ja, precis. Kai Strålhane från Järfälla ishall. Bele lyckas göra 3 mål, men Greip lyckas göra 1. Så matchen slutade oavgjort, 3-3. Lite utvisningar, lite spridda i sinsemellan. Och kan säga, det var lite varm stämning i ishallen. Tillsammans med David Ammer. Du representerar 2AM, en av Beles sponsorer. Vad tycker du om dagens match idag mot Greip? Jag tycker det har varit en helt fantastisk insats. Jag blev väldigt förvånad, speciellt lagets fighting spirits. Alla jobbar på bra, vänder det från, såg lite tunt ut i första, men i andra så vänder de hela racet. David, du som representerar ditt företag här och är med och kör lite företagsishockey här. Är det någonting som du tycker att du får ut mycket av? Ja, jag har alltid sagt att alkohol och idrott går ju ihop och det är någonting som jag står fast vid. Kolla bara på grabbarna i omklädningsrummet. Ja, hej och välkomna. Kai Strålan här. Vi är Bele Hockeys grillfest på Hasses minigolfbana. Och vi tänkte vi skulle väl filma lite här under kvällen när vi spelar lite minigolf putti putti och grillar lite hamburgare. Och vi tänkte då dra lite snack med Grillmaster här. Ursäkta, Krille. Även årets spelare då. Hur går det med grillningen? Det går alldeles lysande här, vet du. Jag har alltid velat, vet du, Kai Strålhane här från Järfälla Bangolf. Vi står här och festar och har till oss lite med belhockey som har en lite så här summer feast liksom, som man brukar kalla det. Vi har grillat hamburgare, spelat lite bangolf och liksom... Hörru! Är det Kristis Rander? Ja. Du var till årets spelare. Ja. Du vann en skumpaflaska och även en typ $1 miljard, va? Ja, minst. Ja. Grishockey forever. Som ni ser. Man ser inte ens planen. Vad är målet någonstans? Iron League mästare 2008. Gäster.
Campione, campione, ole, ole, ole. Campione, campione, ole. Är du nöjd nu? Ja, jag är jättenöjd. Äntligen, är det så? Hey, yeah.
Ja men tjena, Peter Fredman här, live från Belebanketten 2009. Med mig har jag Rickard Björnekär. Årets säsong, det var ju lite av ett bottenmärke. Och då har jag så här, vad har du förväntningar på kvällens fylla? Ja, jag tycker att vi tar igen det här i kväll faktiskt. För som sagt, säsongen såg så där ut. Så kvällen måste fan se bättre ut. Tack Rickard. Ja, nu står vi här med Tommy Olsson. Ja, hur tyckte du att din säsong gick? Ja, den gick lite. Ja, men hur, vem tror du egentligen däcka först ikväll? Jag gissar på Fredman. Det är så, 1-0 till Fredman. Välkomna till Ivan Stolesnajas egen träningskamp i Tjernobyl. Nu jag ska bevisa för er spelare hur det ska gå till i sommar. Det är bara att kolla mitt exempel. Nastarovi. Träna lite straffträning, slugga ner målvakt, fighter och sånt där. Lite specialträning på grund av att det blev inställt då. Ryktena går helt enkelt om att de torskade mot Hansson och la ner. Tja, idag är det glögghockey, julafton. Lika mycket bärs, sen är det julafton, jag har fått min första julklapp. Lugnt är inne, nu kör vi. Det är lätt att vara gammal. Domar sa att håll ner klubborna i tacklingen så spelar vi rent. Okej, puss. Då kör vi. Fan, det här är bland det roligaste jag gjort alltså. Det är det här man lever för. Förstå att kliva upp en sån här dag, julaftonsmorgon, och få göra det man älskar mest av allt. Det är helt otroligt. Öl, glögg och hockey. Let's play, det är Christmas fun. Ho, ho, ho! Bästa och snälla barn här! Och det är coach! Coach! Svirande! Jack, så!
Okej, nedsläpp!